Tjena, tjena allesammans, Johan Brodd här. Tänkte jag ska göra en liten förklaring för alla ni som ser under min musik. Varför det kan tycka stå att min musik har upphovsrättsanspråk. Från ett företag som heter New Contour Media. Så här är läget. Den musik som ligger på min kanal är skriven om mig. Och i och med att jag är med på UB2 som distributör av musik så får de tycker att min musik ska ju naturligtvis beskyddas förstås, så det är bra det. Men jag har samtidigt fått grönt ljus från UB2 att faktiskt få distribuera min musik via YouTube. De säger att man ska ignorera meddelandet och sådär. Jag förklarar för er att jag skriver musiken. Jag lägger ut den på UB2 och distribuerar den till Spotify och andra sajter sådär. UB2 är underställda New Contour Media. Ja, yeah. Det var väl typ det jag hade att säga. Och hur skaffar då det här kontot, distributörskontot? Jo, man går in på ub2.com, så finns det en länk som är som man kan signera upp och skaffa ett konto. När jag köpte det så kostade det, tror det var 25 euro, någonstans bortåt 250 spänn per halvår. Det tycker jag är ganska bra pris, och för det så får du liksom distribution till, jag tror det är över 500 internetaffärer, Spotify, Beatport, Virgin Music, Nokia MP3, DJ Downloads, Juno Downloads, you name it. Du får hela paketet liksom. Och för ett väldigt, väldigt bra pris. Så ubetoo.com är adressen. Titta in där. Och jag har även lagt in i beskrivningen här på den här videon min länk till min egen egen musik där på UB2 samt länk till min musik på Spotify. Om ni orkar och har lust så får ni jättegärna gå in där och lyssna också. Får önska en trevlig natt. Tjabba så länge.